Jävlar. God morgon och varmt välkomna tillbaka till succébloggen. Väldigt kul att ha er på plats. Nu rullar vi lite kamera igen. Sist vi körde var vi uppe i Umeå och hade spelning. Och det var askul. Och det första som hände efter det var att restriktionerna kom tillbaka. Så nu är allt det där inställt igen. Det är lite trist, men smittspridningen är ju stor, så att det är klart att regeringen måste vidta åtgärder. Det är ingen snack. Vi siktar i alla fall och hoppas, kanske man ska säga, på i sommar istället. Så då kommer vi komma tillbaka och jävligt hungriga på att göra lite spelningar. Jag åkte faktiskt på coronan också, så jag fattar ju att det inte är en bluff. Jag blev sjuk och jag har legat här och karantänat i... Jag missade julen. Jävlar vad tråkigt det var alltså. Till dagens succévlogg. Johan och Krille, två vänner jag har. Ni känner till dem tror jag. Jag tycker det var trist att jag har varit sjuk då. Och de vill att jag ska få tillbaka livsgnistan här. När jag är frisk igen. Så de har faktiskt bokat in oss på spa. Spa-hotell, typ, ikväll. Så jag vet inte riktigt vad som krävs för att det ska vara ett spa. Men det brukar finnas bastu och man kan bada och sånt där. Och det är nice. Det ska bli jävligt soft. Så vi ska göra det. Vi kommer nog slagga över. Det är ett ställe som ligger här ute på Lidingö som är ganska nyöppnat. Det heter Ellery Beach House. Det här är inget betalt samarbete. Johan och Krille drog ihop där helt själva bara. Och jättetrevligt. Käka lite och en gammal barnspolare faktiskt jobbar där i köket. Så vi ska få se vad han rör ihop till oss. Det ska bli jävligt kul. Tror det blir en himla bra comeback här på livet. Känns skitkul. Väldigt roligt att ha er med också. Och så rullar vi lite kamera idag. Känns skitbra. Kul att ha er med. Boom. Nu har jag tagit mig upp här. Jag får precis i mig min första café här. Jävligt mäktigt. Oh shit, lärarandedräkt. Känns skitbra. Jag håller på att röra ihop lite käk innan Johan och Krille kommer. Självklart är det gröt vi snackar om här. Den kommer bli jävligt bra. Ja, här har ni matchen. Jag har turen att ha en fantastisk mamma som gör egen sylt. Så det blir extra gott med en sån. Men här har ni alltså resultatet. Nu kör jag lite mjölk i det här och så käkar jag. Sådär, jag hann inte ens filma. Slukade det för snabbt. Schysst gröt, som vanligt. Bra start. Nu kommer de alldeles strax. Jag ska plocka i ordning grejer när man behöver ha med sig. Det är nog det. Sen kör vi. Det ska bli riktigt kul. Asladdad. Nu kör vi. All right, nu är jag redo. På väg ner i trapporna. Med mig badbrallen här. Jag tror killarna är utanför med bilen nu. Så nu börjar äventyret. Varsågod. Här har vi dem. Här är skjutsen. Fan vad mäktigt. Tjena boys. Vi är trafikerad väg här. Tjena. Borde du skit i bil? Ja men det är. Se till det och inte filma bilen. Det kan ju blurra. Det kan man ju lägga till i specialeffekterna. Vad går du att göra? Ja, hur är läget då? Vi kommer vara tvungna att sitta lite själva på middag på grund av Krille har ett litet business. Ja, jag sticker väl på. Jag är mitt uppe i lite business med lägenheter så jag kommer kanske behöva sticka. Pengar, pengar va? Ja, nice. Pengar. Se hur det går. Investera i lite olika fastigheter. Det är ju en pengarfråga. Ja, det är ju tydligen ett skitbra läge nu när vi inte har gig och sånt. Ja, det är rätt. Hur mår du efter covid-19? Bra. Bra tycker jag. Ja. Jävligt bra. Känns som att... Nu börjar livet igen. Visste väl att det var du som skulle få det? Ja. Har du testat det då? Ja, nej. Det har jag i och för sig inte gjort. Har jag inte. Så ni sitter i skottkluggen nu. Ja men fan vad skönt och lite spa. Lite middag. Man just känner ett helt jävla program där ute. Så man lägger bara lutar sig tillbaka. Ja.
LRA är också känt som det bästa datehotellet. Mm. Det är många tjejer där som har matchat med killar på Tinder, så bjuder de dit. De har ju en nudistavdelning också som jag är lite sugen på. Vad sjukt de hade det. Skål för Nocco! Kolla det här. Oj, oj, det där är vackert. Det här är vackert. Det är lite mer djup i. Ja, nu är vi på väg ut till de obebodda delarna. Det är alltså Ellery Beach House vi ska till. Ingen dålig vildmark här. Det finns både björn och älg, järv. Ellery Beach House. Ellery Beach House. Wow. Ellery Beach House. Kör man in här liksom. Coolt. Vilket jävla äventyr. Ja. Ja, men vad fan, här kan ju inte gå. Det är bilen. Sådär, då är vi på plats här vid parkeringen. Och killar, jag skulle bara vilja säga ett stort tack för... man får komma tillbaka ut i värmen igen. Varsågod, Tor. Härligt sätt. Man skulle få koppla av lite. Kameran på igen. Ja, det här skulle ju vara en dag för oss. Få lite bonding. Tack, killar. Stäng av. Tack. Kolla vad fina färger. Otroligt. Jävligt otroligt. Oj, oj, oj. Grabbar, har ni inte varit på sådana här ställen förut eller? Man ska ju vänta. Jag tror inte man får filma här. Det är alldeles för lyxigt. Ja. Ja, det här ser riktigt bra ut. Det ser jävligt lyxigt ut. Och där ser jag vara med på kameran här. Ser jag direkt ett poolområde. Till oh, utomhuspool. Var lite anonym. Utomhuspool. Pool något för dig? Ja. Ja, jag är safe nu. Nu har jag haft det, så jag kan inte få. Du är helt immun. Fan vad kul! Om vi var sådana som inte fattar ett skit. So that will come and pick you up when it's coming your turn. Okay. Wow. Läckert. Mm. Jag hörde ju direkt att han var från Italien. Ja. Johan kan ju italienska, men yes. Det är väl inte, det är inte så bra att visa på kameran. Nej. Grazie. Grazie. Grazie mille. Grazie. Yeah. Grazie. Grazie. Tarantino. Oj. Oh, jävla Johan, det är 25 Johan. Klätt alltså. Läckert. Tur att jag tog med mig en skjorta i ryggsäcken. Bara vid 30 plus. Kan man upp sig lite när man ska på Gallery Beach House. Exakt. Kostar ju sina modiga slantar också. Den som helst kan checka in på Gallery Beach House. Nej. Ja, kan om de skulle bli sura av oss i vloggen för det är sett Beach House. Men... inte så lämpligt. Nej. Det är det inte. Johan, det är 2022 nu. Man använder inte sådana. Jag säger... All right, då har Johan checkat in oss. Tack Johan. Fan vad schysst. Ja, jag tycker att det är lite kasinoinrätt här. I den här lobbydelen. Ja, här är restaurangen då. Som... Mitt bästa kasino min i livet är ju när Tor spelade på roulette i Las Vegas. Ja, förlorade. Lycka till nu Tor. Nu är bettet lagt här. Där har vi bettet. Så går det, Tor. Nej, det var lämna bordet. Det var varmt och härligt i gångarna. Vet du vad det var? Spa! Det måste vara första gången vi är på spa-hotell tillsammans. All right, då har vi mitt lilla krypin. 2-7, är det? Yes. Mäktigt. Får vi se. Då får vi se. Ja, här är ingen spa. Oj! Vilken förmiddag. Kolla, jag har fått en liten frukost. Wow. Mäktigt. Är det du som har betalat det här? Det är det champagne naturligtvis har du fått. Fan vad mysigt, ja. Så här ska det se ut. Jag tror att de tänker att det här är någon slags dejt du ska ha, inte vara här själv. Ja, eller mer. Ska vi se vad... Är det något litet kort där fått? Stod det något där? Vi har ju gett ett litet paket åt oss som heter Lounge Days, så att säga. Då okej, kolla här då. Fullspäckat schema. Välkomna till oss på Ellery. Så härligt att få ha er här hos oss. Känn er som hemma. Vi hoppas ni ska trivas. Kramar Ellery. Ja, det är trevligt. Jävligt trevligt alltså. Fan killar, vad ni har styrt upp. Ja, jag ska sån här styr, alltså så här. I guld. Ja, mässing. Det är nice. Ja, dra in till er nu. Ska jag svida om? Ja, exakt.
Och just middagen var först. Mm. Så just det. Inte morgonrock tror jag. Nej. All right, vi käkar lite, vi chillar ett tag och käkar vi lite middag och så spanar vi in spat sen då. Hur låter det boys? Har du filmat mig nu när jag fixar fel? Det tycker jag inte alls. Johan, jag har en fråga. Har du käkat av mina bär? Mm. Jag är så jävla hungrig, jag har inte käkat idag. Hörru, det gör du fan i. Ja, men då kör vi då. Vi ses vid middagen. Sådär, nu blir man äntligen lite själv. Jag var tvungen att testa morgonrocken så att den passade och sådär. Jävligt bekväm, måste jag säga. Så nu när jag har svidat om, känner mig lite bekväm här. Då är det dags att testa lite. Försöker ställa upp den här på något sätt då. Någon som knackar. Min. Vad fan är det frågan om? Hallå? Hej. Knackade du på dörren där precis när jag öppnade. Men luktar det gott? Nu är det bara att krypa ner här tror jag. Och så testar vi. Sådär hörni, nu har jag placerat fruktskålen här på min torso. Och så ligger jag här och ska provsmaka lite tänkte jag. Ja, det är gött. Jävligt bra. Oh, nej. Sådär, en liten jordgubbe kanske. Ja, den var jävligt bra. Jag har aldrig varit en stor... Jag har inte varit runt och varit på jättemycket span eller något sånt där. Det ska jag inte låtsas att jag har varit. Men det här är så som jag tänker mig att span är. Det är så här nice liksom. Så nu blir det i alla fall att ligga här. Ta det lite lugnt, koppla om. Njuta av att bli frisk, ha blivit frisk. Så ses vi nog där nere på middagen. Boom. Sådär, nu har jag gjort i ordning med lite här, svidat om, gjort mig klar för lite middag. Så nu väntar jag på att Johan och Krille ska komma förbi här och knacka på. Och så glider vi ner tillsammans i enad trupp ner till restaurangen. Det är det som kommer hända här nu. Och där har vi dem. Mäktigt. Nice. Mäktigt. Nu kör vi. Skarpt. Fan, jag måste bara se, jag kanske ska stoppa in den här skjortan. Tack det. In. Tack ja, in eller lite, tack loose. Vad ska man säga, julmaten har ju satt sig lite på bringan känner jag. Ja. Det är en spricka här. Ja. Jag förstår. Jag också stoppa in den. Nej, tycker att det tycker det ser bra ut som det gör. Lite kavla upp här men också de är lite skrynkliga här. Ja, har du ingen steamer eller? Jo, men jag har på mig skjortan idag. Ja, men det här satt ju fan bra. Nice. Lite stilig. Vi drar då. Vi går ner. Ja, då är vi på plats här nere igen. Middagsbokningen är alldeles strax. Och vi ska ta en liten cocktail innan. Se om de är lika bra på drinkar som Rito. Nej, det tror jag inte. Men vi får se. Man kan ju hoppas. Wow. Det här är riktigt bra drinkar. Snyggt. Det där är något för dig tror jag. Anis Fizz. Ja, låter lite... Undrar vad de menar med det. Ja. Ja, jag känner nog en Santorini. Mäktigt. Mäktigt. Vad ska du ha, Johan? En öl. Nice. Lite shuffleboard. Det är väldigt roligt faktiskt. Det var ju faktiskt en av våra bästa loge. Ja, vi hade shuffleboard igen i vår loge en gång. Jag minns inte var det var någonstans. Det var jävligt kul. Ja, vilket ställe var det? Det var i Karlskrona. Ja. Inte Karlshamn, utan så åkte vi vidare. Just det. Och de höll på och byggde om ju. Ja. Så det var ju rätt stökigt, men de där stod där liksom. Just det. Borde väl finnas någon bild eller något från det? Ja, det var faktiskt jävligt. Ja, fan, där körde vi, hade inte biljard där också, så körde det ju hunkbiljard. Var det inte där? Jo. Ja. Jag drar till den då, hund! Dra till den då! Nej, det var ju Karlskoga. Nej, det var en annan biljard. Jaha, okej. Okej. Ja, okej, okay, nice. Vi har ju sett Sverige. Ja, det har vi. Det har vi faktiskt gjort. Så ni som tittar där hemma, vilken stad ni kommer ifrån. Vi har varit där.
vi älskar rösta. Mm. Rösta på oss om det kommer. Vi kommer. Rösta på för att vinna priser. Yes, och i Mello. Vi kommer. När corona är över. 2028. Då jävlar. Old fashion. Yes, det var här. Tack så mycket. Och så har vi en sampolin. Tack så mycket. Nice, kille. Oliv är ju botten här. Som på film. Mäktigt. Skål. Vet ni vad bättre oliv i drink betyder? Nej. Sofistikerad man. Fan, fint spill. Skål. Skål. Hur var den där, kille? Vad är det där för något? Santorini. Åh, här är den. Mäktigt. Kökschefen. Läget. Tjena mannen, hur är läget? Bra, tack. Det är lugnt att du är med på lite kamera. Ja, absolut, absolut. Det här är alltså kökschefen på Ellery. Nej, det är inte. Sista bossen, sista bossen. Inte kökschefen. En gammal polare. Barnomsbekant och vän till alla, hela gruppen. Ja. Ja, men kul att ha det här. Det ska bli jävligt schysst att få se vad du rör ihop alltså. Ja, det ska bli roligt. Skål. Skål. All right, Krille. Du måste smita iväg och låsa upp den här lägenheten. Business to business. Ja, men du är tillbaka snart och då käkar vi middag. Det är en pengarfråga. Yes. Lycka till nu, Krille. Lycka till nu. Fan, mäktigt. Jag tror... Kan vi ta fram de starka grejerna? Här är då en old fashioned, vilket är min standarddrink när man ska beställa någon drink faktiskt. Jag tycker att den är väldigt god. Tyvärr rätt ojämn. Den kan vara jättegod och bra, men den kan vara rätt risig också. Så man måste få en fin på ett bra ställe som Ellery Beach House. Och den här var faktiskt väldigt bra. Varje gång. Så jag rekommenderar det. Det är inte för alla. Det är lite speciell smak, men... Smak alltid bra. Ja, jättegott. Tack. Grymt. Är den bra? Den är bra. Ska jag backa eller ska jag retake? Ja, fan vad nice. Vad är det här för något? Oh! Ja, det är... Fan vad mäktigt. Tack så mycket för honom. Vi passar på nu när Krille är borta. Yes. Tack så mycket. Kung. Vi har precis tagit beslutet att vi väntar in Krille, men vi plockar bordet ändå. Så vi sitter där. Så vi sitter där och väntar på honom vid bordet istället. Så det inte blir något... Safety first. Safety first. Tror du om att du sitter här? Här, ja. Ja, men det här blir skitbra. Så kan du titta in mot det här, det är nice. Ja. Perfekt. Tackar. Mäktigt. Grillade ostron. Yes. Lite löksmör och lite harissa vinägrett och persilja. Mäktigt. Tack så mycket. Grille kommer tillbaka. Varsågoda. Det är bara för att ska få. Ja. Tack så mycket. Tack. Jag kan passa på att säga det att när så fort det är sen länge, så fort Krille smiter iväg, då brukar jag och Johan lyxa till det. Då beställer vi alltid med ostron. Då kör vi ofta ostron, för det är något både jag och Johan tycker om, men det är inte så ofta man äter det. Skål! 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 Mm. Jävligt bra. Ja, jävlar vad bra då. Helt galet. Oh. Bröd och dippa. Jävlar vad gott! Ja, det här blir bra. Oj, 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 oj. Jävlar! Grattis, Krim. Grattis. Grattis. Säg inget om ostron. Nej, just... Nej då. Det som kommer hända nu är att vi ska beställa en varsin trerättersmiddag här på Ellery Beach House. Och vi kommer nog köra lite olika alternativ på de här olika rätterna. Får vi se vem som lyckas bäst. Det är alltid lite tävling vem som lyckas välja de bästa maträtterna från menyn. Jag brukar vinna. Jävlar, curry kale butt. Ja, ta det, Krille. Ta det. Kurd Heilbutt. Helleflundra. Ja, ta det. Inget för mig. Jag gillar lite mer grilled octopus. Ja, jag kan säga så här. Jag kommer skrälla i förrätten i alla fall. Okej, förrätten är inne, Krille. Special, special. Vad kör du för något? Burrata. Burrata, det är en ost då. Det är gott. Johan? Tonfisk. Tonfisken, ja. Tartar. Spännande. Och jag kör bläckfisken. Octor octopus. Ja. Yeah. Spännande, lycka till. Vi får se vem som vinner. All right, då var det varmrätt. Jag kommer att köra flanksteken här. Det ser riktigt schysst ut. Krille? Jag slog på en entrecote, tror jag. Ja, entrecote. Snyggt. Lite skrödiga pomfrits med lite silverlök. Torsken. Smarrigt. Ja, ah, vi kör torsken. Fisken idag alltså.
Jävlar. Typiskt dig, Johan. Vad är det där lilla token till? Det var din sås, du. Visa den där, Tor. Okej, killar. Det var käket. Bra. Bra. Var det bra? Det var perfekt stekyta. Ja. Väldigt organiserat tallrik. Mäktigt. Placerat ut mat. Nice. Hela kostcirkeln. Jag skulle säga att den följde ju kostcirkeln. Ja. Men min var nog 5 av 5 för att vara det jag beställde. Kött lite med bra pommes, god sås. Mm. Fint. Efterrätten är på gång. Ja. Spa. Spa. Hur var torsken då? Den var bra. Nice. Jag hade nog... Nej, lite bättre. Den var bra. Mm, jag tyckte min var riktigt schysst också faktiskt. Här är bra restaurang. Jag är van att gå på lite lyxigare, tror jag. Johan är en fin smakare. Tor nummer 2. Jag är nog minst fin smakare. Ja, men du... Grönast på det där området. Du är på väg, Krille. Du är på väg. Makaroner och köttbullar med ketchup. Ja. Okej, då var det dessert. Och det blev ju 2 chokladbägare för oss, Krille. Den såg schysst ut faktiskt. Vad har du där borta då, Johan? Semifreddo. Okej. Citron och vit choklad. Okej. Så till det så kör man en liten kopp. Ja. En liten kepp. Kaffe. Italienskt. Nej, smarrigt. Nu ska jag hugga in. Jag vill tacka kocken för en mäktig måltid. Det var jävligt gott. Jag är inte riktigt färdig med desserten här. Riktigt nöjd med efterrätten. Ja, jävligt gott. Innan så har jag ju käkat Komplettos. Just det. Kör ni ju Komplettos på menyn här? Det borde ni lägga till. Fan, det är... Jag vill köra på kulan också. Spa efter det här. Ja. Oj, oj, oj. Blir det bad i havet? Ja, det är... Ja, det gör vi. Det blir bad i havet. Åh, jävlar. Fan, vad kul. Ja, kör vi. Ingen banga, va? Nej. Helvete. Tackar. Ha det bra, grabbar. Ha det så bra. Tja. All right, nu har vi lämnat middagen. Nej, vad hände där? Mukbang! Rättigt. Så nu hänger vi lite på rummet ett tag och sen blir det spa. Mäktigt. Sådär, nu är jag tillbaka på rummet här. Svidat om. Chillat lite. Snart kommer de att knacka på här igen. Och då ska vi ner och testa spat. Jag har förstått att de har en liten utomhus... Ah, kolla. Liten utomhusbrygga här som vi kanske kan testa. Vi är inga främlingar för kyla, så det blir nog inga problem. Oh, nice! Åh, jävla kul man såg. Ja, sovit. Ett sovanpaket. Ja. Shit, vad kul om det hade varit. Neck under. Badbyxor, Calvin Klein. Nice. Kan vi inte stå ner den här vägen, kanske? Kan vi göra. Jag kanske ska lämna mitt champagne naturligtvis glas. Eller hinkar, kul. Vi får fan ny lägenhet. Snyggt. Tack så mycket. Så ni har ju baren här ute. Där vi beställer med dricka och snacks och sånt där. Det är jättebra att ta med sig till poolen och till basen. All right, vi har lagt upp en plan här. Jag tror att vi börjar med utomhusaktiviteterna. Vi drar ner till utebastun först. Sitter och värmer oss lite. Sen tar vi ett döpp. Kommer du ihåg när vi var i Lofsdalen och laser och just den här grejen? Exakt. Ja, det är bara att dyka i. Wim Hof. Det är tur att vi har kört Wim Hof. Det är väldigt bra. Om du är borta sen så kan du nog hitta mig här inne. Barbara. Upplösbara Barbara där inne. Nice. Då kör vi. Rätt ut i naturen. Ja, det är en cirkus. Vilket håll är bäst? En bra fråga. Men där är ju vattnet. Här är pool, ja. Ute i poolen. Där är pool. Och här då kan man gå. Mäktigt. Är du nervös? Ja. Här sitter ju folk och roar sig. Här är ju det häftiga att här kan ju vilda djur ta sig in. Och man är inte helt säker på den här stigen. Ja, där är ju bastun. Fan, det här, killar. Ska vi köra årskort? Och det är bara vi som ska köra havsbastun. Här badar man sen. Ja, hur varmt eller kallt är det? Det är väl en 7-8 minus kanske? Jag skulle säga att det är kanske runt 6... 16 minus grad. 16 är det inte. 6. 6 kan det vara. Jag ville att det skulle vara kallt. Här hänger man handduken då.
All right. Sitter man inte med den på? Nej, men det är badbrallor. Det var ju en regel när man var liten ju, att man var ju tvungen att sitta helt naken i bastun. Mm. Jag tror att det var så här. Badvakterna ville se på lite ballar. Nu kommer ni få se en otrolig utveckling om ni som har följt vloggen. När vi var på Gotland för typ 1,5 år sedan. Badkuka. Så var jag badkuka. Jävlar. Nu har jag gjort... Jag har gått helomvändning. Ja. Vet du vad han heter? Wim Hof. Mäktigt. Mm. Okej, okay. Är ni beredda? Ska du bada först? Jag hoppar in lite i bastun först. Nej, jag doppar mig direkt. Jo, det märks att du inte är finsk på riktigt. Ja, men vi kan bada först. Det känns lite färskt. Jag börjar. Gå lite närmare. Rema rama. Fan, vad skulle man haft med sig i kopplarna? Ja, det skulle man nog. Jag känner det också. Det här är ju inte värt det! Jo! Ja. Ni är inte värt det! Det är inte såna där skrik här på spadien. Ja, det är grunt. Stenar och skit. Där är kala vagnen. Okej, okay, jag kör. Boom. Panik. Jävlar. Var det kallt? Det är minusgrader i vattnet. Oh. Och Johan har tappat andan. Jävlar. Och jag får inte springa, jag har gjort det knä. Just det, ja. Försiktigt nu. Ja. Var det grunt eller? Ja, jag tror det. Han satt i bara benen. Spännande. Lycka till. Visste man att det skulle bli shirtless hade man ju fan gynnat lite in. Oh, side chest. Ja. Det är en kolsvart, man ser inte skit. Mm. Om man är bättre på att ta kyla. Ja, faktiskt. Alltså, gå ut igen känns skönt. Mm. Håller med. Var det bara man jag har inte doppat färsking. Nu. Ser bra ut, Kribb. Kribba. Ser bra ut. Där, ja. Sen efter det här nu och ge sig upp till mysavdelningen och sånt. Mm. Fan, det är lite. Fan, jag vill doppa mig nu också. Här kanske man kan ställa den faktiskt. Ja, det här är bra. Åk. Shit, åk. Andningsmetod. Åk. Kom nu Tor, kör bastu. Ja, det var kallt. Ja, det var jävligt kallt. Ja, ett härligt dopp. Nu värmer vi upp oss lite. Jag kan nog inte ta med kameran in här, men här inne vet ni vad det är som händer. Nu börjar det redan imma igen. Ja, vi ses snart. Sådär, färdigbastat. Nu går vi upp, testar de andra grejerna. Det var en riktigt schysst bastu. Det är synd att vi inte var här när det var dagsljus, för att det är en väldigt fin utsikt här. Och så är det ett sånt här panoramafönster här inne som man ser ut över hela fjärden. Vad säger ni boys, ska vi testa den här poolen? Ja, det tycker jag. Perfekt temperatur. Det är röstigt. Perfekt temperatur. Det är ljus. Så att det inte blir för varmt. Kan vi ligga och det här känns lite som sportcube. Ja, nu är ni med mig ner i drickat här. Du gillar väl inte spa? Jo då. Du gillar väl inte spa? Jo, jag gillar. Jag gillar spa. Killar, nu har ni chansen. Har ni något att hälsa till? Man kan ha det sämre. Shit, frisyr. Men jag tänkte säga så här, det här har man ju saknat, att sitta i poolen med sina bästa poolare. Nice. Tack. Ja, jävligt bra. Tack. Jag har tänkt på den hela dagen, det är självklart. Behöver du hjälp? Ring poolen. Shit, vad dåligt. Ja, utomhuspoolen var jävligt nice. Nu smyger vi in igen och ser vad vi har där inne att arbeta med. Jävligt gött. Ska vi testa poolen? Inte dock, kan man ta. Mm. Ja, här är det lite festligt så här på kvällen. Här blir det nog lite bra ös så småningom. Tor, här kan man ju gå in om man vill. Ja, visst. Bjuda på några. Ja, här har vi en liten sån här... Här kan man slå sig ner på en liten vilobädd. Inte i brasan. Koppla av. Jo. Många som förlovar sig här inne. Inte skratta när folk ligger. Just. Sen har de ju
Här, vill du visa Johan? Ovanför det där trycker man på en knapp och då kommer servisen. Ja. Eller något, kanske något starkare. Snyggt. Det ska ju tydligen vara bra för hyn. Ja, det är det. Men då ska du lägga gurkorna på ögonen. Mm, läckert. Fint. Hur var det? Ja, musiken är lite sådär erotic. TV1000 på 0000 på Kanal Plus. Ja. Jag vet inte vad ni snackar om. Jag kollar aldrig sånt här. Ska du säga Mr. Porr? Nej. Fan, du ville dämpa dig. Ja, hur känner du boys? Ska vi avrunda? Programmet och sträcka ut. Jag tog en liten överröstning till dig. Aha, vadå? Vi kan mötas på ditt rum så kan vi göra det. Jävlar. Jag säger så här, det är något vi kommer göra i ditt ansikte. Oj, det låter så där. Men jag är på, vi kör. Ja, nu är ni på mitt rum, boys. Nu har vi en överraskning med oss. Vadå? Organics. Organid. Organics. Vad är det för något? Sheet mask. Organid. Är det en mask? Vad menas med det? Organed. Där är Wicked Mind Tjej, Raven Infrared. Organ. En ansiktsmask. Jävlar. Det heter det. Jaha. Ja, så det är en organic mask. Jag kan ärligt säga att jag aldrig haft ansiktsmask på mig på hela mitt liv. Man ska sätta på den sådär på facet. Åh oh, jävlar. Det är... Lägg dig ner och slappna av nu. Nu är du frisk från covid-19. Lägg dig ner, ska vi ta hand om dig. Ta bort de här jävla kläderna och lägg dem. Nej, det där är Tori tråkigt. När vi har bjudit på hotellrum att du stökar ner det första du gör. Det var ju brådis. Det där är inte okej. Okay. Ska vi se vad det står? Cleanse your face. Du ska alltså, men du har väl tvättat facet, eller? Ja, vi badade ju fan. Ja, men Tor, låt mig ta hand om den där. Tor, du kanske vill få corona igen när du får sådana här treatments. Tor, jag vill ju tro att Tor har fejkat för att få de här behandlingarna. Verkligen. Det har inte varit värt. Okej, okay. Oh shit, den är fuktig. Jag vet alltså inte alls vad det som kommer hända nu. Det här är helt jävla galet. Du vet, tjejer gör ju sånt här var och varannan dag. Fan, den är helt fuktig alltså. Jag tror det är något fel. Åh, den droppar. Åh, fy fan, verkligen. Jag ser den här lite. Välkommen till Organid. Special, special. Det där ser jävligt osoft ut. Du, Tor, kolla ditt ansikte. Nej, fan. Den här ska du ha. Det är som en... Jävlar, Hannibal Lecter. Ja, men Tor, luta dig tillbaka så nu ska du kunna luta. Kör vi. Välkommen till Ellery Beach House. Oj, shit. Shit. Fy fan, vad äckligt. Men det är folk som använder sånt här varje dag. För att få riktigt bra hud. Organ. Samir Badrans hud. Ey, Victor. Organ. Fan. Det känns exakt som att ha en manet i ansiktet. Ja, ser lite ut som det också. Men det ser coolt ut. Jävlar. Hur länge ska man ha den på? Ja, men cirka 15 minuter, 20 minuter. Nej, jo. Så jävla länge. Ja. Lägg den här på ögat. Nej. Nej, det kan svida kanske. Så. Eller? Kimi på ögat. Jag vet inte. Ja, men det kanske inte behövs. Ja, ja men du ligger där och slappnar av lite. Så. Såna jävla små. Ja, den här... Ge mig fruktskålen. Hoppas den hjälper. Rå hit fruktskålen. Ni ska inte ansiktsmaska. Organ. Du, jag tar med mig. Det fanns ju en till här såg jag nu. Så det, var en ganska dålig. Det fanns på varje rum tror jag. Jaha. Men du fick min. Okej, okay, tack. Men jag ska ta med den här hem. Ja, gör det. Så ska jag, ja vem vet. Om jag bjuder, om jag kanske har en liten dejt hemma. Så ska jag säga så här. Vill du ha en facial? Fixa det. Men fan. Nej, men nu börjar den faktiskt växa på mig, den här masken. Mm. För nu börjar den... Den blev skönare och skönare faktiskt. Nu är det inte manet längre. Nej, det går in i huden. Mm. Fan vad pin om du imorgon får ha så mycket finnar. Ja, faktiskt. Tänk på rummet, vad vill du ha? 19 är det nu. Följa lite, 21 kanske. 19 är bra. 19 är bra, säker. Tack. Ja, det tycker jag.
trevligt. Och Tor, här varsågod. Champagne naturligtvis. Åh, oh, tack så mycket. Tack. Naturligtvis. Jag vågar inte dricka med den här på bara. Det känns som att jag missar. Tänk om det här att vi vill älska champagne naturligtvis. Det är så jävla roligt för det kommer ju från... Kan du få inte i Bergström. Men det är ju naturligtvis champagne. Mm. Det är ju det. Mm. Alltså, men det skulle det vara något annat? Nej. Det är naturligtvis. Ja. Det är så det är. Naturligtvis. Så där hörni, nu har den börjat hänga lite den här masken känns det som. Men jävligt skön alltså. Den här måste ni testa. Otrolig. Men Ellery, jag ska inte säga det igen. Ellery har varit jävligt nice. Det, jag rekommenderar verkligen det här. Och det är som sagt inte ett samarbete. Så jag gör ju det här från hjärtat. Det ska ni veta. Och kom ihåg att tumma upp det här klippet nu. Om det är något ni vill att vi ska göra så kan ni ju kommentera det. Kan vi nog göra. Det blir lugnt och skönt för oss nu ett tag. Med de här restriktionerna. Så kommentera grejer. Kan vi dra ut på utflykt och göra det. Men väldigt kul att ni har kollat. Ha det så himla bra nu allihop. Jag ska slagga. Och sen så imorgon fortsätter ja, vardagspulsen helt enkelt. Ha det så himla bra nu allihop. Tja då. Hej.